Redan under femte graviditetsveckan börjar tänderna att bildas. Tandanlaget utvecklas från slemhinnan inne i munnen och växer till en mjölktand som först liknar en liten klocka. Under tionde graviditetsveckan börjar en permanent tand att bildas ifrån anlaget till mjölktanden. Vid födseln delar sig mjölktanden och den permanenta tanden. Den första mjölkframtanden kommer upp i munnen ungefär när en bebis är 6 månader gammal. Denna första tandens rot bryts sedan ner så att tanden lossar och ramlar ut när barnet är 5 eller 6 år gammalt. Vid 12-13 års ålder så är alla mjölktänder utbytta emot permanenta tänder. Inuti en tand finns pulpan som består av blodkärl och nervtrådar. Nervtrådarna fortsätter in i det gulaktiga omgivande dentinet. Roten är omgiven av en rothinna som har starka fibrer och förbinder tanden med det omliggande käkbenet. Den hårdaste vävnaden i hela kroppen, det är tandemaljen. Emaljen består av nyckelhålsliknande kristallprismor som i sin tur är uppbyggda av 6-kantiga och regelbundna hydroxylapatitkristaller. Tänderna spolas hela tiden av saliv som pumpas fram ur flera stora salivkörtlar. Vissa proteiner i saliven bildar en tunn hinna på den rena tandytan och munbakterier som till exempel streptokocker kan sedan fästa till den hinnan. När vi äter socker eller andra kolhydrater startar dessa bakterier att bilda en mjölksyra som löser upp emaljens kristaller. Och bakterien kan sedan invadera emaljen genom de tunna kanaler som finns emellan prismorna. Emaljens struktur rasar samman när mjölksyra finns i omgivningen. Bakterien förstör emaljen genom att sprida sig under den hårda emaljytan. I munnen ser detta först ut som en liten vit fläck in till tandköttskanten. Det kallas också för kritkaries. Om inte kariesprocessen stoppas så fortsätter bakterien att invadera tandens hårdvävnad ända in till pulpan. Sedan går den vidare in till käkbenet. Från det infekterade käkbenet kan bakterierna sprida sig till andra delar i kroppen via blodcirkulationen. Kariesframkallande bakterier kan orsaka andra infektionssjukdomar på andra ställen i kroppen och kan komplicera vissa systemsjukdomar som till exempel diabetes. Man kan tillföra fluor genom att suga på fluortabletter. En del av fluoren man sväljer kommer tillbaks till munnen via saliven. Ett kariesangrepp kan stoppas eller till och med läka tillbaka om man tillför fluor. Fluorjonerna kan förebygga bakteriernas syraattack och bidra till att nya kristaller kan bildas inne i det skadade området inuti emaljen. De nya kristallerna innehåller fluor
och är därför starkare och mer motståndskraftiga vid en ny syraattack. Den nya kristallstrukturen är mer oregelbunden och det är svårare för syror och bakterier att tränga in i tandsubstansen. En yta som har läkt med hjälp av fluor är stark och har dessutom ett reservupplag av fluor, så kallade kalciumfluoridreserver, som förser tanden med extra fluor när det behövs. Vid förebyggandet och vid behandlingen av karies fungerar fluor genom att stärka emaljens försvar och bakterierna hämmas i sin syrabildning. Ska vara hela livet.